Isn't she lovely? Ja, hur poetiskt. Ja, men hur poetiskt är det att det är Isn't she lovely vi får höra. När jag, vi kan prata om det fler gånger när jag gissar topp tre. Jag gissar inte, jag vet saker. Vi har pratat lite om det där, Freddy, också. För när du har hängt löst så många fredagar, tänker jag, lite möjligt har jag fel. Jag har ju inte fel. Du har aldrig fel. Nej, det här var så som man gör när man ska visa upp sin fulla skrud. Och på. Gud vad ni tycker att jag skryter mycket då. Förlåt. Men, ja. Nej, men Freddy, det här är så vackert och så upplyftande. Ska vi hylla? Hylla, kom igen. Nej, men alltså, så här. Helt och kort och gott. Jag skulle kunna sitta och lyssna i timmar på dig. Låt efter låt efter låt efter låt. Så mycket, så bra är du. Och du kan sjunga precis vad som helst. I den här formen som han säger så visar du hela ditt register. Återigen, återigen. Och du ska inte hänga löst. Jag hoppas du kommer till Globen. Men alltså Freddy, herrarna missar ju poängen. Det här var ju en kärlekslåt. Till mig! Till mig också! Oh, det var till mig! Ah, tack, det här var mig! Sluta. Du förtjänar plus en kärlekslåd. Pluspoäng från mig, minus ännu fler minuspoäng till min man där hemma. Ah. Det här... Ni har rätt. Men också, det här, du är så briljant på höjden. Du är helt fantastisk. Men jag måste säga att det där, när du har gitarren, hur bra du än sjunger, så blir det en helt annan nivå på ditt artisteri och på din närvaro. Och du briljerar här på flera ställen, men samtidigt... Nej, Kanske Okej, låt oss... Agree to disagree.